Låt honom överleva. Han har inget vapen. Och vi har ganska dåligt med pengar. Jag är riktigt dåligt med pengar. Throw in a flashbang! I am throw in a flashbang! Where's your ex-buddy? Liller, kom och skate! Håll min hand så springer vi. Vad? Vad? Jag kan mitt på förvagn då. Kör samma rum där igen. Nu är det den. Marabon fram, va? Skate. Eller släng på valp. Han ska samma väg. Ja. Gamber smyga nu. Steps korta. Akta close ljus. Ja, han gjorde allt det. Zoom kort tror jag. Akta det var jag. Jag zoomar det här. Jag är redo sen. Ja, jag med. Jag lång. Japp, små kommer korta. Flash kommer nu. Okej, hur var en 3 om Åsa? Nu lär du. Bra skate. Killa, jag är inte bollaren. Jag är bollaren nu. Okej, kör in. Jag kör min smoke nu. Side clear. Där bakom. Jag är taggad 28. Ingen lång. Håll lång. Håll mitt. Barge. Har någon väg ut eller? Ja, vi tar mitten. Så jag kollar om det är klart. Han var bakom oss. Han chillade i appan, man bror. Måste han ha stått i boilern som är... Nej, han stod inte i boilern, men precis trappan måste han ha varit. Det är inte boiler! Det är inte boiler! Let's go! Push, kör samma sätt. Ja, gör det. Det är svårt för dem att lista ut hur vi spelar också. Granit! Ingen appa, de gav oss appa, en kort. Throw in a smoke! Lägger smoken på korta. Flashen kommer nu. Smoke. Ja, ska gå tillbaka. Lång igen. Sista ludret. Igen. Ja,
Är jag ett svin? Yes. Nej, just T-sloppen. Just now, dude. Att han får mig. Han var rätt skadad. Han var väldigt skadad. Han är inte typ det. Alltså jag förstår inte att de inte har börjat ställa... Att de inte har börjat ställa 4A. Tydligen fattar både skrik och vad. Pusha bakom C-sloppen. Nu, två stycken. Minst. Död, kruset. En till. Bra nyder. I'm throwing smoke. Banta på död nyder. Han är mid. Han smög. Han går upp mot... Throw in a flashbang! Han har gått. Jag har 16k, är det någon som behöver dropp? Nice. Jag har bara lite skaj. Let's go, let's go! Jo då. Nej, jag bara ska med vänner, håller du i vett. Ja, absolut. Throw in a flashbang! I am throwing a grenade! Jag är lite efter, vi ska bli upp och så. Var det? Han är vänster nu på kampen. Han är klubbnickan i. Grenade! Throw in fire! Ja, han var. Throw in a smoke! Vi kör den då. Flashbang! I am throwing smoke! Smoke! Jag pressar ut dig, Recon. Det var en på sajt. Mörda ta! Är det två av dem? Throw in a smoke! Det är två av dem. Trucken. Smyger upp bakom mig, knivar mig, efter tid. Ja. Åh, mitt hjärta! Kastor, 5 sekunder måste vi vänta. Nej, jag var kämpat. Okej, då hade vi en avgång för att runda i mitten, kan man dyka det. Move it, move it! En AVP bil, banan. Han behöver vara taggen, men ja. Jag är på boiler nu. Vi går köra den. Han taggar upp den här. Man smokar den i huset. Vi kör va? Jag har 16 AP, men vi kör. Alltså. Jag flashar. Throw in a flashbang! Lång i korta.
taket. Ja, jag ska bygga tält här. Åh oh, nej, camping. Tyckte jag hörde någon bak. Bara springer förbi honom också. Bara, fuck y'all, I'm going with the bomb. Jag vet inte vad han flashade så blir det lite snällare att hoppa ut och planta. Ja, det var väldigt kul. Det löste inte oss igen. Nu kör vi jävligt passivt här, gubbar. Ja, men har vi detta? 7 runder som T-boy, alltså det är exemplariskt. 8. 8. 8 runder som T. Men som sagt var, move it, son! Bäst värde som T, så... Deploying decoy. Street. Deploying flashbang. Street som fan. Ja, det känns som att man har vi satsar dem. Smoke. Kan vara så att de vänder nu. En klassiker. När de slagit så många decoys. Ja. Alltså skjuter i appan. Jag tror de vänder alltså. Grenade out. Ja, det är inget. Ja, det är bra. Gör det. Flashbang. Där har ni någon. Japp. Miller. Ja. Måste ladda. Skit fort. Sätter upp. Jag kommer kniven. Va? Nej. Kommer banan. Går ner bil. Bara back Miller. Ville löser det. Du har runder till dig där, Skit. Lade du nej, Skit? Nej. Nej, okej. Jag ringer dig. Nej, jag har köpt. Move it! Move it! Decoy! Jag tror att jag kan boosta. Eller pika. Decoy! Såg ingen. Jag har ingen. Step second mid. Mycket step second. Har koll. Mycket step second. Throwing flashbang. Throwing smoke. Ah, nej, ner från balkong. Korta. Korta här. Ja. Deploying flashbang. Men nu. Flashbang. Ja. Nej, bara kom åt sight. Jag såg ut som att det var pitt på radarn, jag bara, vad fan? Han står där nere och chillar va? Det är bara lugnt. Jag har recon. Alltså han hoppar och drar ett one shot. De är YOLO rushers, du vet. Ja, det är så typiskt. Tråkigt, bara spela mer passivt mot dem helt enkelt. Eller jobba tillsammans. Är du kvar? Gynna sig på det. Hela idén om att köra vapenrundan förut. Eller picka in oss vapenrundan var samtidigt i idén från början som har kunnat spela på varje ord. Ja. Det är fogar i skater i lurta. Är ni rösta? Ja. Det är så många mitt, det är så många mitt. Deploying flashbang. Hej! Counter-terrorists win! Han som behöver något, väl vill ha hans. Vad kan vi ha fel då? Ja, men jag bara ska... Ja. Ja.